Varsågod Ulrika, därefter ska Lisa ha sin lilla skit. Tjera, det är kvartisistor som vi, var den vi bytte till oss mot fotaponisarna. Så fick vi inte pengar i någon. Vi bytte mot Bella och den här prickiga saken som har suttit. Hur gammal är den här då? Hon är 10 år sedan, om jag minns rätt. Jag fick en typ en bil och hon hoppade. Vad bra! Jag ser på den bilen.